spelare får visa upp sig så här i Europa och unga och med kanske kontrakt som går ut och så finns det ju alltid en risk att de försvinner. Nu räknar man med att minst med definitivt 2, kanske 3, kanske ännu fler lämnar klubben. Vad betyder det? Nej, så är det alltid i svensk fotboll. Det jag tycker man ska göra på är att förlänga med spelarna när de har 2 år kvar. Att inte hamna i situationer som vi har gjort nu med Hamad, Pontus, kanske troligtvis Helander nu. Att man förlänger tidigare, att man tittar på spelaren och ger han en belöning att han har gjort det bra. Och ett nytt kontrakt, och det tjänar klubben på i längden också. Du har ju varit ute och sagt att du gärna hade sett någon form av förändring i ditt kontrakt. Ja, det handlar väl egentligen mer om synen i MFF och synen från styrelsen, att vi är inte bara allsvenska nu, vi är Champions League, och då får man ändra sig. För egen del så förstår jag nästan direkt att det inte kommer bli någonting. Men jag vill ändå ha det sagt, jag vill ändå att alla ska förstå runt omkring att det inte bara allsvenska nu, utan när det genererar så mycket pengar som det gör så gäller det att satsa. Sen när vi pratar spelars kontrakt, om vi pratar nya gräsplaner, vi har inga gräsplaner att träna på om vi ska spela så här detta år. Nästa år så har vi inte det heller. Etc. Det finns mycket att förbättra och det krävs en satsning. Men du är kvar i klubben även nästa år? Jag är kvar. Du har inte funderat på att dra iväg så många gånger? Nej, det är klart. Det blir alltid snack alltid när man... Laget går bra och en själv går bra, så blir det alltid snack om det. Men vi har nu ett par andra som tyvärr försvinner. Men vi har ju satt oss i en situation. Om vi vill att spelare sticker så är det vårt egna val. Och vi kan sätta en prislapp därefter.